Tjena och välkommen till Kurbias YouTube-kanal Ölkanalen för ölnördar. Kanalen som jag recenserar öl. Vi ska ta en öl som jag har undvikit av någon anledning väldigt länge. Den har hängt på Systembolagets hyllor och den heter Höga Kusten. Och det är från Saunerts. Och anledningen varför jag har undvikit den här, det är för att jag vet inte, Saunerts, det är liksom, den ägs av Kopparbergs idag, eller? Men Saunerts gör julmust. Förutom det så har den här en blandning mellan 70% lager. Så har de tagit 30% ale, alltså varmjäst öl. Och blandat den. Alltså kalljäst öl med varmjäst öl. Alltså en ljus, kall, jäst lager med en varmjäst ale. Så har de blandat den. Så jag har aldrig riktigt, jag vet, jag har alltid tänkt så här, jag vet inte fan, jag har bara undvikit det. Men sen tänker jag så här, nej men nu måste jag testa den här. Den kostar 17 kronor. Jag kan inte lägga upp någon bild eller någonting just nu. Systembolagets hemsida ligger nere. Men kanske, det beror på, men jag gör videon klart idag så vi får se när Systembolagets sida kommer upp. Annars jag lägger bara ut den. Jag vet att den kostar 17 kronor plus pant. Kommer in på 5,3%. Saunerts gör jättebra julmust. Om ni gillar deras julmust. De har riktigt bra julmust. Den är riktigt mustig och kryddig och trevlig. Höga Kusten är möts två utsökta öltyper, lager och ale. När dessa två mognar tillsammans för Höga Kusten sin karaktäristiska maltiga smak, doft och fin skumkrona. Jag ska byta glas faktiskt. Jag vet inte om det här glaset är bra. För det är, det är ju liksom lite ale, så att lager har mycket. Alltså jag vet inte, är det här glaset bra? Vi kör på det här glaset ändå. Ingen tjafs. Eller det är inte det glaset jag ville ha. Jag ska hämta rätt glas. Eller så kör vi det här glaset. Det fan vet jag. Vi tar det här istället. Lite djupare. Lite smutsigare. Inte lika rent. Men så blir det. Vi kör. Häll upp. Okej, lågt kolsyrad. Väldigt snygg färg. Den har den här lite så här bärnstensfärgade färgen. Den är såklart jättefint filtrerad. Visst, det finns lite partiklar, men det finns i de här. Kolsyran försvinner relativt fort. Små bubblor in i färgen. Som sagt, det försvinner väldigt fort. Men den är väldigt vacker och fin. Den ser liksom lite, den ser lite ejlig ut. Den har den här mörka bärnstensfärgade färgen. Men många lager kan ju också se ut sådär. Okej. Direkt fick jag det här kryddiga från julmusten. Och varför vet jag inte. Den har liksom lite mustig känsla. Eller doft. Brödigt. Jag tycker att jag får in så här lite såhär. Det är bär, det är fruktigt. Den påminner mig lite om någon sockerdricka eller någon fruktdricka. Den har lite sådär läskdoft av det hela. Men fortfarande så här ölig och maltig. Baby, kan du säga åt Simba? Vad är det? Han river upp sitt ansikte. Den doftar lite av den här, jag vet inte, den så här kolsyran av som en läskkanal eller julmust. Brödigt, honung, lite bärigt, fruktigt. Det doftar lagrigt men ejligt. Vi kör, skål. Smakar kolsyrat vatten som är blandad med metallisk smak. Finns lite lätt beska, väldigt light. Kunde vara mer besk. Smakar väldigt så här kolsyrad, ramlösa med ölaromer.
Den här försöker vara en öl, men den smakar inte en öl för mig riktigt. Jag trodde jag skulle faktiskt tycka bättre om den här. Jag har ändå hört folk som säger, nej men så pjåkig är den inte, säger de till mig. Jo, den är pjåkig, för jag kommer nog inte köpa den här igen. Jag känner att det här är nog inte någonting för mig. Jag tar hellre någonting annat. Men säkert finns folk där ute som tycker det här är gott. Men då kan jag göra min egen mix. Jag kan köpa en lite ful lager. Och så köper jag en Lagunitas Maximus, deras 9-procentiga öl. Och så spätter jag med den liksom. Jag gör en egen 30%, fyller upp med en riktigt nice Lagunitas Maximus. I vilken ful lager som helst så hade det blivit godare än det här. Det här smakar lite tom på något sätt. Kolsyrat vatten. Du har SodaStream hemma. Ja, nu har du gjort din egen öl. Du har SodaStream, där har du ditt ölsirap. Och så bara, sht, ja, varsågod, så bjuder du på öl. Du stänker ner en skvätt sprit i den. Så kanske du kan få en Saunerts Höga Kusten. Tyvärr, jag tycker det. Jag tycker att den är... den är inte bra. Jag tycker den är okej. Okay. Nej, jag tycker inte ens att den är okej. Okay. Jag tycker att det här är... det här är bara en jippo-grej. Jag vet inte, folk säger, ah, shit, det här är nice, gott. Jag tycker inte det, tyvärr. Pripps Blå slår den här med hästlängder. Sen är ju inte det här någon riktigt lager eller öl. Den hamnar i någon egen form av... vi vet inte vad det är för kategori öl. Typ som fruktöl kan hamna ibland. En fruktöl som har lagt in, ja, vi har lagt in mango, persik och skinkor och lite tuttar och grejer. Och sen lite malt, och så kallar vi den för fruktipa. Däremot ska man köpa deras julmust, för det är den godaste julmusten. Jag sa just det. Ja. Visst, den är okej, jag kan dricka den, men den smakar så här som en julmust. Den kan släcka en törst som julmust. Den har ju öliga egenskaper, absolut, det har den. Den har den här fruktigheten från en ale, den har den här metalliska från en lager. Den har den här kolsyran från en ramlösa. Och den har den här julmustkänslan bara så här. Ja. Betygmässigt, jag kan inte ge den så högt tyvärr, och den är egen kategori, jag vet inte, men den lager, jag vet inte om jag hade lagt det här i lager alltså. Jag hade sagt att det här är en ale. Jag hade inte sagt att det här är en lager. Jag hade sagt att det här är en riktigt dålig blond. Alltså det finns lager som är typ på 4,2% och det finns blond ale alltså. Du pratar om ale, alltså en blond ale, typ som Hawaii eller vad de heter. Så här, blond ale på 4,2% eller någonting. Det smakar mera en sån, fast sämre. Riktigt, jag vet inte, det här passar väl sällskapsdryck, jag vet inte. 17 spänn, jag hade inte köpt den här. Betygmässigt, jag är nära ett icke godkänt. Jag vet inte om jag ger den här faktiskt godkänt ens. Jag ska inte vara för hård. Alltså den slinker ner. På något sätt tycker jag att den är lite god. Den går att dricka. Jag tycker inte att den är så här. Det tycker jag inte. Men jag tycker att den är så här. Den är billig på något sätt. Den känns bara fattig. Det känns som att. Det känns inte bra, mannen. Det känns inte bra. Jag blandar själv en egen öl. Jag kan ta en Sofiero. Jag kan ta en Pripps Blå. Och så tar jag en IPA. Lagunitas Maximus. Jag spättade med den. Wow, helt plötsligt fick jag en bra öl helt plötsligt. Om det är på den viset. Jag vet att det finns folk där hemma som kanske har testat den där receptet. För att jag har inte gjort det, men någon av er där hemma har sagt det till mig. Och jag kan tänka mig det, att det är mycket bättre. För jag gillar amerikansk IPA. Du får i alla fall en kvalitet. Jag tror att den här får en... jag ger den en 2. Jag kan ge den en 2, eller så ger den faktiskt icke godkänt. Jag ger den icke godkänt, men den får starkt icke godkänt. Alltså jag ger den en 75 i betyg. Det var länge sedan jag gav betyget en 75. Så den är inte godkänt, utan det är fortfarande ett betyg. IG är fortfarande ett betyg, men det är en 75 helt enkelt. Det är fortfarande ett betyg. Det är inte streck, det är inte under 1 i alla fall. Under 1, då är det skolk. Du har skolkat, du har inte ens varit med under bryggningen. Du har låtit den jäsa och du säljer skiten. Du har inte ens varit med under själva processen.
1,75 kan den få, så icke godkänt plus Höga kusten. Det var ingenting för mig. Faktiskt, det var ingenting för mig. Den hade vissa bra känslor där, men när jag dricker den här, det är lite som när jag dricker en alkoholfri lager eller en alkoholfri öl överhuvudtaget. Det blir så här, jag dricker ölen, men den här ölen gör mig sugen på en riktig öl. Så det här är en bra öl om du vill bli sugen på en riktig öl. Det är typ som du tar en, ni vet där hemma, jag har druckit alkoholfri lager, ni kanske också känner igen, ni dricker en alkoholfri öl och ni dricker den och det bara fattas någonting. Det är någonting som fattas så att du tänker såhär, shit, jag ska ta en riktig öl efter den här. Exakt så känner jag i den här. Så därför är det ett stort plus i den här egentligen, för den kommer in på 5,3. Den dricks ändå som att det inte är någon alkohol i den heller. Så det finns lite positiva grejer där. Så 1,75 utav 5, icke godkänt plus. Det var allt för mig. Vi ses, ha det bra. Skål.